Nu tänkte jag gå igenom lite skjutteknik här och tänkte börja med fötterna, hur man står. Och grundinställning, bakre foten parallellt med skjutbanan. Främre foten cirka 45 grader i förhållande. Så kan man alltid provlyfta. Och följa över hela öppningen på banan och känna att man verkligen kan svinga utanför utan att det tar i ryggen eller drar in något ben. Ja, det känns bra att man verkligen kan utnyttja hela öppningen. Och med benen så väljer jag att stå avslappnat. Då har du lättare, speciellt när du ska skjuta löpande, och kunna utnyttja hela öppningen då, så att du inte skjuter dåligt åt ett håll eller för att det tar emot och blir stel. Stå avslappnat så du kan röra. Ja, du ska vrida i benen helt enkelt. Så inte stå med armarna bara, för det blir jättesvårt. Du ska lyfta, du ska följa och du ska vrida i benen. Nästa steg blir färdigställning. Och då tittar jag alltid på riktpunkten över pipan. Okay. Jag har pipspetsen under målet. Och så gör ett kontrollerat lyft. Så att man kommer så fort som möjligt på riktpunkten. Just det med lyft är ju det som kan spara absolut mest tid i jaktsituationer, även för att få så gott om tid på tävling för att göra ett så bra kontrollerat genomfört skott som möjligt. Så det är någonting som jag rekommenderar att träna hemma. Stå och titta på någonting på väggen eller någonting, så lyfta. Och så få kontroll i den rörelsen så att man verkligen ser det man tittar på då. Så fort som möjligt. Och sen när du skjuter godkänt, så skjuter jag stillastående löpande, så är det absolut ingen panik och repetera, utan du har ganska god tid. Så hellre att du gör en lugn men distinkt mantelrörelse. Och framförallt ha kvar vapnet vid kinden när du repeterar. Alternativt kanske, för att få en bättre överblick om det är i skogen under jakt, lyfta lite på huvudet men behålla kvar vapnet vid axeln. Ja, då är vi fram på älgen här och jag tänkte säga hur jag tänker när man skjuter för jägarna som ska skjuta godkänt på den stillastående löpande. Och då går man ju distinkt in mot centrum och trycker på väg mot centrum. Alltså man försöker inte ligga kvar i här, för det krävs väldigt mycket av skytt för att hålla en stillahållning och konsekvent vara i mitten på träffområdet. Skjut tufft på väg in mot centrum. Annars är risken att försöka hålla här, så kommer trycka på väg ut därifrån. Och när jag skjuter stillastående skottet så startar vi älgen. Och då är det egentligen samma, tryck tufft, men så har du flyttat riktpunkten fram i halsen på älgen. Ett bra riktmärke, det är örfläcken. Så långt fram behöver man vara för att få en 5-1 med jaktmatcher i de olika vanliga kalibrarna. Och som tävlingsskytt då skjuter vi på en 10-ringad tavla istället. Då är 10an kanske knytnäven 96 mm. Och då blir jag ju ställa lite andra krav på en distinkt riktpunkt. Så då väljer de flesta att skjuta på örfläcken här. Och så då stämmer den här framförhållningen med de flesta ammunition. Så det kan ni ha som ett väldigt bra riktmedel, eller riktpunkt. Så långt fram behöver man komma, men när du har passerat tavlan och går på väg framåt, så tryck. Då kommer du som jägare att ha bra träffar. Ja, då är det dags att skjuta. Så snabb koll utav att man står rätt. Bakre foten parallellt, främre 45 cirka. Lyfter, känner att jag kan svänga utanför öppningarna, eventuellt korrigera lite med fötterna. Jag känner att ingenting tar inte ner kläder eller någonting, utan lyftet funkar. Jag hittar älgen lätt. Tar vi och laddar. Och så nu då trycka på ingång i riktpunkten. Inte sikta allt för mycket.
rapportering. Släpper iväg älgen, går i kapp och skjuter en 5 fram. 4 fram. Tydligen så är det lite högt träffläge här. Nu är vi fram och tittar på robbocken här. Och det ser ni, det är ett mindre träffområde. Men principen att skjuta, det är samma som vi pratade på älgen. Det är att man skjuter ju på väg in mot centrum. Tryck på väg in mot riktpunkten här. Och så är det väldigt viktigt att veta då, först och främst att vapnet går rätt. Så lägg en del tid i skjutbänken. Och sen när det har med jakt att göra så testa även andra skjutställningar, sittande, liggande. Och framförallt ta stöd i alla lägen på jakten så mycket som möjligt. Och så tänkte jag bara visa några exempel på skjutställningar, till exempel inom Jägarförbundets kombinationsskytte. Och då är ju då stående, sittande. Då är det lov att sitta direkt på backen också, men annars är det på en lagom pall. Och så är det liggande då ska man ligga ganska rakt, så man tar rekylen rakt bakåt. Och få i armbågarna och hitta en harmonisk ställning. Och den tycker jag kräver en del träning för att känna liksom att man har kontroll över vapnet. Så det är att prova på de här ställningarna lite snabbt. För om man sitter på en sten eller en drickaback, det blir mycket detsamma.